32 19 ett tal multiplicerat med sig själv 2 gånger är 42 875. Så ett tal multiplicerat med sig själv 2 gånger så har vi 42 875. Så har vi x upphöjt till 3 är lika med 42 875. Tar vi en tredje upphöjt till en tredjedel är det tredje roten ur, kan vi göra också. Så har vi x är lika med. Och vi tar 42 875. Upphöjt till en tredjedel. Då får vi 35. Det talet är 35.